Nu har jag förberett ett riktigt härligt pysselbord som jag välkomnar dig till. Jag heter Sara Bäckmo och mestadels ser du mig här på YouTube när jag odlar grönsaker och skördar mat i trädgården året om. Ibland när jag delar saker och ting i mina sociala kanaler så handlar det kanske inte bara om trädgård. Och då har det visat sig att det är många av mina följare som också är nyfikna på det här med stickning. Och när jag delar nya projekt på Instagram till exempel så är det alltid någon som hör av sig och säger att åh, jag skulle också vilja börja men jag kan inte, jag vet inte hur man gör. Och nu när det är vinter så är det dags att bjuda in alla som är sticksugna till en liten serie där jag vill visa grunderna. Alltså det enkla som du behöver för att komma igång och kunna följa en väldigt enkel och basic stickbeskrivning. Så i några steg så ska jag försöka här och visa de grunder som jag tycker är viktigast att ha med sig när man vill börja. Mina stickbeskrivningar är ganska enkelt utformade och jag har börjat att lägga upp en del av dem i webbutiken på sarabackmo.se i webbutiken kategorin stickat. Och där hittar du om du vill ha lite enkla projekt att börja med och också enkelt beskrivna projekt i textform och bild. Idag ska vi börja med att lägga upp maskor och det är ju det som är hela grunden till de allra flesta stickprojekt. Till detta behöver du ha någon form av stickor. Jag har tagit med mig de här stickorna som kallas för strumpstickor och de har jag valt bara för att de är korta och får plats i bild nu när jag ska visa hur jag lägger upp maskorna. Men du kan ta i princip de stickor som du råkar ha till hands hemma. Välj gärna några stickor som är inte för klumpiga och för stora, men inte heller de som är för små. Det här är stickor i storlek 5 mm och de tycker jag är väldigt lätta och behändiga att sticka med. Till detta behöver vi också ett garn. Jag har valt ett gult garn bara för att det syns väl i bild, men det finns inga särskilda preferenser här. Ta också ett nystan som du har hemma. Det är lättast att börja och öva med ett garn som inte är för tunt. Och det här är ett ullgarn som består av 3 trådar. Ta det som finns hemma, det blir kanonbra. När vi sätter igång nu så kommer jag att förklara under tiden som jag jobbar. Och jag låter kameran rulla hela tiden så att du kan följa med. Och när du tappar bort dig så är det bara att titta lite grann var jag är någonstans och fortsätta och härma helt enkelt. Så hoppas jag att när vi tittar upp igen sen att vi har kommit en liten bit på vägen och har ett gäng maskor som vi kan börja jobba med sen. Today I want to show 2 useful ways to cast on stitches to a knitting. But first, how to hold the yarn when you are about to knit. It's a good idea as a beginner to learn this because it makes it easier to knit quickly and smoothly later on. So, here we have the yarn, what I hold in my right hand, a stock in the skein of yarn. What I hold in my left hand has an end. Now lay the end over the palm of the hand like this, and then pass the yarn that is stuck in the skein over the index finger, under the middle finger, over the ring finger and under the little finger. The thumb is inserted under the yarn and the little finger pinches the 2 yarns on the other side. When I need more yarn, I release the pressure over the little finger and I then easily pull out more yarn whenever I want. And if I want to slow down the yarn, I press with my fingers. This grip is actually easy to find when learning. Now you need to pull out a piece of yarn to add stitches to the needles. And we start by simply making a loop. So you lay the yarn over itself, put your fingers in the loop and pick up the lower yarn. And there we have the loop. Now you put both
knitting needles in the loop and tighten the yarn slightly. We use 2 knitting needles this time to get a little bigger stitches when we cast on. Then the edge at the bottom of the work also becomes a little more elastic when we are finished. The yarn that is stuck in the skein should now be to your left. Insert the fingers into the yarn, over the index finger, under the middle finger, over the ring finger and under the little finger. The thumb catches the yarn from the knitting and the ends are locked by the little finger. If I release the pressure on the little finger, I can pull out more yarn, and if I press, the yarn stops. So this is the basics. Now we will make the first stitches. Pass the needles over the thread closest to you, down and up into the loop that the 2 threads form. Now we have 2 threads on the needles. Now point the needles to the index finger and place this thread over the needles. Then we have 3 threads on the needles. Now we bring the needles back into the loop from above. Then we have 2 threads on the needles. Now we release the yarn over the thumb and tighten the yarn at the knitting needles. Then we got an extra stitch on the knitting needles. Down in the loop, pick up the yarn at the index finger and then down into the loop at the thumb and tighten. This actually becomes one single move with the knitting needles interacting with the yarn and hands. We'll do it slowly once again. Thumb on the stitches so they do not slip away. The yarn over the index finger, under the middle finger, over the ring finger and under the little finger. The thumb catches the yarn and then we lock with a little finger. Then we tighten the yarn a little
and insert the needles under the thread closest to yourself, up in the loop, backwards towards the index finger, pick up this thread from above and lower it into the loop from above. Carefully release the thread over the thumb and tighten. This gives a slightly elastic edge that fits well, for example, to a cuff on a sleeve. This thread is stuck in the yarn, and the second thread, it is important to have long enough when you cast on many stitches, like 150 or 100. If you take too short a piece, it's easy for the yarn to run out before you have enough stitches, and then you will be very angry and start all over again saying bad words. Okay, some more stitches now. And so slowly, now the last time. Thumb on the stitches to keep them in place. Under, into the loop, up to the index finger. Catch the yarn and down into the loop at the thumb. Under, over and get the yarn. Down into the loop, release the thumb and tighten. When we have enough stitches to get started with our knitting, we pull out one needle, and now you see how nicely the stitches run over the needle, and it's very easy to start knitting then. This is one way to add stitches. Now I show you another way where we are actually going to, well, sort of knit new stitches to the needle. You should start about 20 centimeters into the yarn and make a loop into which one of the knitting needles is threaded. Now you see I hold the knitting needle with the yarn in my left hand. I keep the yarn as usual, over the index finger, under middle finger, over the ring finger and under the little finger. Here I do not hold the yarn in a closed hand, then it becomes difficult to knit. Instead, I hold the yarn close to the needle. When I pinch with my fingers, I tighten the yarn, and if I loosen the grip, I can pull out more yarn. Now I insert the right needle into the loop. Under the yarn and pick up the yarn at the index finger.
pull the yarn through the stitch on the needle, and then I have one stitch on each needle. Now I simply pass over the right stitch to the left, and then I got a new stitch. And then we do it again. This is how I hold the yarn in my left hand. Keep your fingers together when the yarn is not to run free. And let go when you need more yarn. The middle finger behind the work and the thumb that holds the stitches on the needle so they do not fall off. When I tighten now, I do it with my index finger being pulled back. And now we continue to cast on the stitches. When you have learned this, you do it in a single move and then it goes pretty fast. In, pick up the yarn, down, up on the needle. And the knitting needles never leave this position but continue to work in one and the same movement. Now you see that the stitches are not as big as in the previous way to cast on because they are laid around one single needle. And this can be a good way to do it if you sort of need an edge that should be quite dull and not at all elastic.
Precis som med allt i livet så är också det här busenkelt när man har tränat sig och vet lite grann vad det är man gör. Dessvärre är det ju så att om man ska göra en mössa eller en halsduk för allra första gången, då lägger man ju upp maskorna och sen fortsätter man med nästa steg. Så man kanske inte tar sig tid just att träna på att lägga upp maskor bra. Men det är mitt tips till dig. Ta en kväll, en timme, alltså bara lite tid och prova. Lägg upp, repa upp. Lägg upp, repa upp. Testa de olika varianterna. För en snygg kant, även om det så bara är i änden på en halsduk, kan göra hela skillnaden. Och framförallt så kommer du gräma ihjäl dig om det blir fult. Och tipset är alltså, om du ska ha en kant som är elastisk i nedre delen av en mössa, i en mudd på en ärm, också skulle jag säga i en halsduk, så är min rekommendation att du använder 2 stickor när du lägger upp maskorna. Då blir det ganska elastiskt. Om du vill ha en kant som är mer stum till en detalj som du ska sticka, då kan du sticka upp maskorna istället på det här sättet som jag visade sist. 2 sätt att lägga upp maskor till en stickning, och nu önskar jag dig lycka till med ditt nya projekt.